6209 skriver utan 10 på den, så har vi A där, skriver det. 10 upphöjt till negativ 3. Kom ihåg när ni har 10 upphöjt till 3. Det betyder 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 10. Så har vi 1000. Okej. Okay. När man har den här negativ, det är fortfarande 1000, men den här gången det blir en 1000-del. Då blir det så. Så blir det 0,001. Jag hoppas att ni förstår det. Det finns en lag i potenslag som säger så här. Om man har negativ så har man 1 dividerat med a upphöjt till x. Alltså täljaren blir 1. Sen har vi bas fortfarande som är nämnaren upphöjt till positiv exponent som ni ser här. Det är många som blir förvirrade på den här. Okay, men kom ihåg bara att 10 upphöjt till 3 är 1000. Men då blev det 1000-del istället. B. Har vi 10 upphöjt till 4. 10 upphöjt till negativ 4. Det betyder 10. Inte 10 där. Förlåt. Då har vi, om vi har positiv, 10 upphöjt till 4 är samma sak som 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 10. Alltså 10 000 betyder det. Men nu ska vi göra med negativ, som måste vara 1 som är täljaren. Och nämnaren blir det 10 000. Så blir det 0,0001. Nu ska vi titta på C. Så har vi 10 upphöjt till negativ 6. Så om vi fortsätter vad vi har gjort i A och B. Det ska vara A genom den här gången med 6 nollor, 1 miljon. Så det måste vara 1 miljon del. Så har vi 0,0005 nollor. Därför det, ja, man flyttar kommatecken 6 gånger.